För oss är du redan störst. Och snart så är du också folkkär och störst där hemma i Sverige. Vi har haft ett distansförhållande, Sverige och jag. Och nu känner jag att det är dags för mig att komma hem och försöka få en lite mer stabilt förhållande. Så att let's start with Mello. Det är ju drömstart. Alltså jag har ju stått på många stora scener runt om i världen. Men att kunna stå här på Sveriges största scen betyder mycket för mig. Det här är en vanlig flöm. Men man får inte glömma att det här är en tävling. Och att målet i slutändan är att ta hem Eurovision hem till Sverige. Jag tycker att min låt är värd att vinna Melodifestivalen för att det är en hälsning från Sverige till resten av världen. Svårare än så behöver det inte vara. Hello. Nu är det dags. Jag måste bara tänka på att gå upp på den här scenen och ha så kul som möjligt. Yeah.